Här kan man se Almas hårstrå. Cortexen är väldigt jämn och kutikulan syns tydligt. Däremot syns ingen avbruten märg, men på en mer inzoomad bild så kan man se en tydligare yta på hårstrået. Stopp! Här kan man se Cornelias hårstrå. Roten har dessvärre gått sönder lite grann. På hennes hårstrå ser man tydligt både kutikulan, cortexen och märgen. Men hennes märg är avbruten. Slutsatsen är alltså att Cornelias och Almas hårstrån inte är likadana. Den här filmen gjordes av Sofia, Fredrika, Alma och Cornelia. Hej då!